Alltså jag ser fan ut som en uteliggare. Paket är också ganska som vanligt tycker jag väl. Så här är ju feta skor alltså. Jag hade bara turen att få tag på dem på dropp. Och ja, Grip fick också faktiskt tag på ett par. I en annan färg och en annan storlek. Åh bra, det är plast och grejer i. De har tänkt lite smart i alla fall. Jag vet inte hur det fan är med fokusen. Jag hoppas att jag är i fokus, annars är det jävligt tråkigt. Jag ska vinkla ner kameran lite till också, så ska ni få se när vi unboxar. Som sagt, min uteliggare stil fortsätter. Jag har mjukisbyxor på mig, men vi kör så här. Det är Nike SB och Supreme loggor. Här har vi dem. Jävla vilken doja. Det är en Supreme Nike Dunk Low. De här hade man ju nästan vill ha själv, men alltså det finns ett värde i de här alltså, så att jag kommer nog inte behålla dem. I alla fall, de får åka in i samlingen på i hyllan, men för jag hoppades på att det skulle vara en lite roligare låda än bara den här lila Nike SB-lådan. Som ni ser, det är väldigt, väldigt fullt. Jag tror faktiskt inte att vi kommer kunna ställa dem någonstans fan om jag ska vara ärlig. Grejen är så här, det är jättemånga skor i hyllan. Och 8 par av dem har jag lagt upp på både Instagram och på Facebook. Så vill ni köpa typ någon av skorna, de är size 41 och 42. De flesta är 42, jag har fått fel order på 2 skor så att det vart 41 istället. De flesta är 42, jag säljer typ alltså, ja, 8 par av dem som är där i hyllan. Så att in på min Instagram och skriv bara jag vill köpa. Och ni som är oseriösa kommer jag bara blockera, så ni behöver inte ens hålla på. Så ligger det till med det, nu är jag säkert inte i fokus heller. Men den här hade jag velat skicka in i hyllan i alla fall. Kommer även ett till par senare som vi kanske får film på också. Det är ett par bruna. Jag kommer hålla dem ett tag i alla fall. Bara för att de här har ett stigande värde just nu. Vad vore ett paket från Supreme om man inte får en box logo? Så den, såklart, ska jag vara med. Just det, Gry köpte en mössa också samtidigt så att... Råkade. Ja, det är lugnt, det funkar också. Fucking cool hat, dude. Nummer 1 och nummer 2. Tillbaka med ett stort paket den här gången. Här har vi det. Det är fan ganska stort. Och det här är förmodligen inte det ni tror att det är. Ni tror säkert att det är skor, men det är inga skor nu. Det här är något helt annat faktiskt. Det här är inte ens i närheten av en skor att göra. Bam. Jag vet inte om ni kan se vad det är, men det är en ryggsäck. Jag har köpt en liten kameraväska i alla fall, en kameraryggsäck. Det här är en Lowepro Pro Tactic 350 AV2. Här är den i alla fall. Sen ser den ut. Den ser lite, vad ska jag säga, den ser ju så här militäraktig ut. Men den ska vara riktigt bra i alla fall. Den är inte jättestor heller, vilket är nice. Den har sjukt bra. Alltså det finns, jag ska inte göra någon review på den, men jag vill bara visa upp den för den är nice. Så att jag kommer visa bara hur jag kommer lägga i alla mina kameragrejer här. Jag tror att den här kommer vara jävligt nice att ha helt enkelt. Här har vi helt enkelt väskan då. För den här väskan hörni, den här öppnar man på ryggen. Ni som inte har koll på kameraväskor kanske tror att det här är jättekonstigt, men just på kameraväskor vill man att de ska öppnas på ryggen endast för att är du ute och fotar i skogen kanske, då vill du inte lägga det här i sand eller vad det nu är. Alltså det kan ju vara vad som helst, det kan vara äckel, lera och... Så det är helt enkelt till för att du ska kunna lägga fronten i backen. Men det finns jävligt mycket fack i den här. Än så länge vet jag faktiskt inte exakt hur jag vill ha min setup här, eftersom att jag aldrig har ägt en kameraväska innan. Det här verkar vara sånt som man kan sätta utanpå väskan. Här i fronten, jag kan visa det sen. Vi tar loss typ allting, så gör vi om det. Jag ska i alla fall se till att fixa ordning där lite nice. Och så får ni se helt enkelt hur vi har gjort det sen till slut. Jag har packat ner allting. Och jag filmar med min andra kamera nu. Så att det här är min main, som ni ser här. Det är en Sony A7 III. Och ja, så här har jag packat ner allting helt enkelt. Det är inte så mycket jag har packat ner. Här även kommer micken ligga, så att... Här är det liksom inte hål egentligen, här ligger en mic. Sen har vi en liten lucka här i, eller vad man säger, en liten hål här. Det har ett ND-filter. Det här är till att blåsa bort grejer. Själva saken som brukar sitta här i har lagt här i faktiskt. Så att i den här lilla grejen så får man plats med lite allt möjligt. Jag har lagt lite cleaning saker och det är lite så här wipes. Ovanför det har vi massa sladdar och lite smått och gott. Inte så mycket, det är lite lock till linsen och sånt där. Och sen här i kan man faktiskt lägga laptop också. Och så här ser det ut på baksidan då. Eller på det man ser när man har på sig väskan. Så väskan i sig är i alla fall riktigt clean tycker jag. Du kan hänga massa grejer i de här. Och ja, man får även med lite sådana här små väskor som man kan hänga så, eller som man kan hänga på här. Men jag har hängt på den i bältet, ni kommer få se varför. Men man kan öppna här. Här har jag ingenting än. Det är väldigt litet här, så kanske något kort eller någonting får plats där. Och på den andra sidan får man plats med sina nycklar. Och det finns även en liten sån här nyckelgrej här. Dock vet jag inte om mina får plats. Jag har ganska mycket nycklar så att vi får se om de får plats där. Men ja, men den är riktigt cool i alla fall tycker jag. Cool väska så här. Till själva bältesdelen i alla fall så ser ni att här finns det en liten ficka. Du kan öppna här och ha någonting här i. Kanske linslock eller någonting medan du fotar. Och på andra sidan så har jag hängt fast som sagt den här lilla väskan. Och du ska även kunna öppna här. Och här kan du ha
lite smått och gott. Något, ja men typ kort eller någonting också. Så i de här kan man hänga saker. Eller på den här sidan gick det kanske inte, men på den här sidan kunde man det. Och då hängde jag dit den här lilla grejen. För i här så har jag mina hörlurar. För de fick inte plats i väskan. Så att då tänkte jag att ja, men vi kan ha dem lite hängande så här. Om man vill ha komma åt dem lätt. Eller om man vill ta av sig dem liksom. Det ligger en massa annat här i som jag inte valt att ta med i väskan helt enkelt. Endast för att jag känner att jag har det liksom. Jag behöver. Det här är liksom ett 50 mm. Här är också ett gammalt objektiv. Lite extra batteri till den här kameran som jag filmar med nu. Och ja, jag kanske har plats för den här kameran som jag filmar med nu också. Ifall jag skulle behöva ha den till någonting. Men jag kommer göra plats för en sån här. För att jag skulle typ vilja köpa en sån här. Så att det kommer bli plats för det förmodligen. Ja, och det var helt enkelt min lilla backpack review. What's in my camera bag typ. Och sen har ni även sett lite unboxings och sånt innan det. Okej, vi ska köra lite POV här eller vad man säger. Jag snackar samtidigt som vi gör. Jag har fixat lite tavlor nu. Med några foton som jag har tagit. De ska upp på min hylla faktiskt. Det som står här uppe ska vi helt enkelt flytta ner. Eller inte allt då, men lite av det här. Jag vet inte om det är alldeles för ljust nu, men min kamera har en tendens att bli lite mörkare in post, så att vi får se. För ett tag sedan så köpte jag de här. Det är ett par doftpinnar från Antisocial Club. Och jag har inte använt dem bara för att jag inte har någonstans att ställa dem i. Så att vi tar upp dem nu och sen så tycker jag helt enkelt att vi använder dem. För det är ju det som planen är. Det är lite spontant köp bara, så jag vet inte om det här kommer se bra ut. Så här ser det ut nu i alla fall. Det kanske ser lite retard ut, men ja, vi testar så här i alla fall. Det är väl egentligen helt enkelt dags att flytta ner lite grejer härifrån också och ställa upp bilderna. Jag vet inte om jag ska bilderna där eller om jag ska bilderna där, men på någon av sidorna ska bilderna stå. Och den här lär ju stå typ bredvid. Nu kommer jag på mig själv också. Jag har filmat utan picture profile. Jag har gjort, alltså jag vet inte, ibland råkar jag bara glömma sätta på picture profile. Det är därför allting ser så skumt ut. Nu ska det se bra ut. Så, nu är det inte så jävla ljust. Nu ser det bra ut istället. Och så där blev den där helt enkelt. Riktigt nice. Och typ det där är jag nöjd med just nu. Så ser det ut. Nu är det dock med lampa på också. Jag har ju min hårddisk här som brukar vara här. Så att den får lite space så. Alltså jag vet inte, alltså datorn är lite out of place nu skulle jag vilja säga. För att, ja. Men jag tycker det blir bra. Jag är inte missnöjd alls. Och den här kan vi tända också. Så, nu ser det lite skojigare ut här faktiskt. Vi kör lilla lamporna. Annars brukar det vara vitt just när jag filmar. Men så här kommer det se ut. Och mer än så får ni inte se nu. Det är ingen setup-video direkt. Fick ju plocka bort lite som sagt. Jag la in det i garderoben bara just nu. Jag vet inte vart jag ska göra av det än. Men ja, här har vi mycket. Men det är så jävla fullt. Men som sagt, vi ska bli av med lite grejer. Jag har gjort av med ett par skor redan. Sätter man på Energize. Wow, nu ser man. All right, vi ska göra oss av med skorna nu. All right, nu har vi lite skor här i hyllan, ni vet. Och nu ska vi ta fram någon som ska bort nu. Alltså på sekunden. Jag vet inte varför jag har den här jävla konstiga outfiten på mig idag. Men fan, jag har klippt mig också. Sen tidigare avsnittet så såg jag ut som en liten uteliggare. Nu ser jag ut som en... Jag vet, jag har ingenting i håret nu och det ser lite konstigt ut när det bara hänger. I alla fall, vi ska göra oss av med lite skor. Det är inte någonting härifrån. Det här är liksom Chicago-boxen. Det här är Union-boxen. Här har vi Off-White Jordan 5. Dessa här, det här är ett par Stussy Fossil. Och de är size US 8. Det här tror jag är Mocas faktiskt. Det är Mocas ska bort. Midnight Navy. Dessa ska även de bort. Royal Toast, de här har jag haft sedan i maj 2020 va? De här ska också bort. Sist men inte minst så har vi senaste köpet som ni även såg i den här videon. Det här är mina Supreme Dunks. Jag sa att jag skulle hålla dem men jag har sålt dem för ett schysst pris. Så det är de i alla fall och mer än så har vi inte sålt idag. Men det är mer än tillräckligt i 5 par. Det här är det som är kvar i hyllan. Men det som är till salu just nu. Det här är ett par Dunk High. De är deadstock, aldrig använda. De här har ni säkert sett om ni har kollat på min kanal. Riktigt fet sneaker release. De ser ut så här typ. Nej, ja, man ser ju typ inte. De är också 42, så att har ni storlek 42 och vill köpa lite coola skor så hit me up. In på min Instagram om ni skulle vilja köpa någon av de skorna som finns kvar. Som är till salu. Fan vad tomt det blev villan. Det är bara att skriva tjena redan, jag skulle köpa de här. Det var väl typ det. Nu ska vi gå ner med alla de här och ställa oss i hallen och typ vänta för han ska köpa dem alldeles strax här. Klockan är 9:15. Vi ses bara när vi är nere i hallen helt enkelt. Baby, yes. Filmade du? Ja. Ja, bra. Vi ska helt enkelt vänta på att han kommer hit bara. Hallå. Och där var videon slut för idag. Jag vet inte, vi har filmat ganska mycket med klippt nere. Och ja, jag vet inte om man ser det här i bakgrunden. Men det är en del i alla fall. Så att, gillade den här videon, glöm inte bort att trycka tumme upp. Så kanske jag gör fler vloggar. Jag har köpt en sån här kamera som jag visade tidigare också nu. Så att det kommer komma lite mera fotovideos för er som vill ha det. Annars så, ja,
Ni behöver inte prenumerera om ni inte vill se det, men vill ni se det så prenumerera jättegärna. Skorna finns typ inte kvar, alltså det är så jävla lite nu. Vi har fyllt i lite dock här. Jag har mina femmer. In och följ mig på Instagram om ni vill köpa några skor. Och skriv till mig på DM så vet jag att ni vill ha skor. Så ses vi, hörs i nästa video. Ha det bra så länge. Peace, fuck it out, wow!